Tjena! Idag är det Alla hjärtans dag och jag tänker att jag ska gå och handla Alla hjärtans dag-presenter till ungarna innan jag ska hämta dem på dagis och skola. De har inte sagt någonting att de vill ha någonting utan de frågar bara efter godis eller någonting annat. Jag tänker att jag ska ge någonting annat. Vi får se vad vi hittar. Jag känner att jag har lite bråttom för att jag ska hinna med allt det här nu för att jag kommer precis från skolan. Men en nalle, godis, en påse eller en bok eller ja, vad ger man liksom till sina barn liksom så här. Jag fick ett hjärta av Melissa i morse. Jag ska visa det senare. Jag ska gå upp till centrum nu och fråga om de kan plasta in det liksom så att jag får sparat riktigt. Okej, men då sticker vi. Nu har jag precis varit och hämtat barnen. Och de vet fortfarande inte vad det är vi ska göra. Eller jo, jag råkade tala om för Melissa vad det var hon skulle få göra. Men vi ska till, ni ska gå och köpa några presenter. Alla får ta presenter. Sån här jättestor har vi hemma. Inte riktigt en sån där med den texten, men den är jättestor den som vi har hemma. Sådär, nu kommer vi från affären. Vi börjar ju med att titta på alla hjärtans dag-presenter och gossigoss och fluffa grejer. Men det fanns ju så lite, jag tyckte det var jättedåligt utbud. Så de fick köpa vad de ville istället. Melissa, ska du berätta? Ska du visa vad du har köpt? Så är jag. Mina batterier på telefonen håller på att dö så vi ser inte. Men de fick helt enkelt köpa det de ville. Emanuel köpte en fotboll. Felicia hon köpte plockepinn. Nu håller min batteri på att dö så nu får vi ses när vi kommer hem. Hejdå! Ska jag komma till dig? Ja! Ska inte du komma till mig? Men du tar upp! Du tar upp med mig! Äntligen är stressdagen över. Det blev ju en stressdag när jag liksom fick idén att ah, men nu går vi och gör något så här impulsivt. Mamma? När jag kommer till affären så vill ju jag gärna att ja, jag ville titta så här på fluff-pluff-grejer som jag sa tidigare. Men alltså, när jag kom dit alltså, jag möttes jag av en besvikelse för det var ju faktiskt inte så mycket där. Och då kände jag att jag hade fått tips att gå till andra ställen men jag orkade inte ta mig längre för att hinna med att skulle gå hem och göra mat och grejer. Men Lisa, gå hjärt nu! Jag älskar dig. Jag älskar dig. Så jag kände bara till slut att... Så när vi kommer till affären i alla fall så då kände jag som att det fanns liksom inga saker att plocka ner för att i min tanke då hade jag ju plockat ihop en sån här liten fin påse med lite småplock i. Men det gick inte. För det första var påsarna så jag fick knappt ner handen i de här påsarna. Och där skulle jag liksom kunna ställa ner ja, några gosedjur och kanske någon chokladbit och så. Jag fick inte ens plats där. Det fanns liksom inga idéer. Alltså allting dog bara av den här påsen inte fanns. Det fanns ju större tygpåsar såklart. Men det tyckte jag så fint och spännande och latchigt ut eller. Så då gjorde vi så här istället. Då fick de välja med varsin leksak. Ja, jag är ju här. Men du vet vad? Du kan ju börja med att visa din leksak. Vad du valde att köpa. Men jag lilla också gör det här, ja. Men du kan visa det här som du köpte. Men jag har visat det. Har du visat det? För det, ja. Melissa hon valde att köpa sånt här. Hon trodde att det här var lera. Eller slime. För det är lera va? Ja.
Så det var lite speciellt roligt när hon kom hem med det och skulle öppna det och sitta med det. Hon skulle öppna ena efter den andra. Liksom. Det tog stopp. Det fick hon inte göra. Varsågod. Ska du gå och leka med den? Vi har rosa. Såklart. Det är liksom... Lera, kall lera. Det är inget roligt. Den pruttar inte ens, som de säger. Ska jag prutta lera? Som plastig. Ja, den pruttar lera. Men, och Emanuel, var köpte du från henne? Fotboll och lera. Fotbollen valde han att köpa. Och lera. Och lera, såklart. Mm. Ja. Och Felicia, hon köpte ju något helt annorlunda om. Vad gör man ler? Det är Felicia som har köpt den här. Plockepinn och lera. Ja, plockepinn och lera. Och, vad står det för åldersgräns på den där? 5+. Det får inte du spela det. Jag är 7. Nej. Det innebär att jag hade blivit jättegammal om du var 7 år. Ja. Ja, förstår du hur gammal jag hade varit om du hade varit 7 år? Ja, ung och bäst. Jag är ung. Du är det. Åldersnoja, man knackar på dörren nu. Och sen har vi också köpt, så vi ska skicka iväg. Puss och kram! Hej då! Hej då! Hej då! Hej då! Hej då! Över 3 stycken. Såklart. Benjamin, Samantha och Isabella ska vi skicka till. Såklart! Och så är alla på stag idag, så jag är inte ute i god tid ens en gång. Men bättre sett än André! Vill du också ha en sån? Men gud. En sån. Ett kort. Aha, varsågod. Känns det bättre? Ska du visa nu då vad du har fått? Puss och kram. Vad var det bästa med idag då? Ni har väl haft det jättespännande på skolan idag? Ja. What? Jag var fotboll och bäst. Emanuel har dansat. Eller hur? Med en tjej. Ja. Och den tjejen tycker du om. Ja. Du gillar henne. Ja. För jag kommer till henne och dansa. Hennes dans som och Felicia jag dansa. Jag lilla oss och henne jättemycket. Ja, jag vill också dansa. Men det är ingen som vill dansa med mamma. Jag vill. Ja. Jag lilla oss dansa med dig. Vill du? Och med Helma. Jag tycker om henne jättemycket. Gör du? Ja. Vet du vem det är? Nej, det vet jag. Nej. Går du på Melissas dagis? Mm. Ja, så är det. Då är det. Jag är 42. Så det vi har gjort nu, det är ju att... stå på en boll. Ätit mat. Nej, men och sen har vi ätit godis. Japp. Alla har inte hunnit äta godis än. Precis. Men jag har tagit fram, det ligger massa godis framme på köksbordet på dig, Felicia. Sen har du spelat klart. Lite förlånad mitt i det där godiset. Om inte mamma går och äter upp allting i förväg. Nej, jag gör mitt! Nej, så jag har ju redan ätit upp Emils allt godis. Emil äter ju samma godis. Mamma. När jag inte äter så HF och köper godis till ungarna på, ja, på lördagen. Och så spar de godis för de orkar inte äta upp allting. Mamma. Och då är det jag som går och nallar där. Det finns liksom ingen godis kvar till nästa lördag. Mamma, vi ser mitt konto idag på Fortnite. Men alltså, vad är ditt konto? Men alltså, jag vet inte. Jag håller inte reda på det. Okej, men det här. Nu var det här var vår allhjärtansdag. Vi har haft det jättemysigt och varit jättefint väder och det har varit härligt ute. Men det har ändå varit kallt. För när ni var ute på fotbollsplan och spelade fotboll, då var det jättekallt. Mm. Så. Så är det. Ja, alltså jag fick ett allhjärtanskort av Melissa i morse. Jag har satt det på kylskåpet. Jag ska plasta in det imorgon. Det ska jag inte heller göra. Fan, jag ljuger ju hela tiden, ja. Men på söndag ska jag göra det. Och på söndag... alltså, då har jag lovat bort ungarna till att säga, men då ska ni gå hem till min klasskompis.
Då har jag allt tårta för mig själv, för då fyller jag nämligen år. Så jag får ju allting själv. Och vi spelar hjälp henne. Så att, ja. Mamma. Det blir kul. Alma fyller år den 5 februari. Gör hon? Ja. Mm. Och jag den 16. Mm. Och så ska jag bli mormor. Den 18. Nej. Imorgon. Jaha, nej, det var inget. Alltså det är beräknat då, jag vet inte riktigt mamma, om det blir då eller inte. Jo, mamma, kommer fortfarande vi bo här då, eller kommer vi flytta? Alltså det är inte jag som ska bli mamma igen, utan det är eran stora syster, Bella, som har flyttat hemifrån, som är tjock. Jag får säga så nu, Bella, eller hur? Som är tjock och så ska ha bebis. Mm. Så vi ska inte flytta. Hon ska nog inte heller flytta. Jag vill vara med dig hela tiden. Hej! Yes, men då ska vi säga hej då och tack för idag. Hej då och tack för idag. Hej då och tack för att du tittade.